Friläge två gånger om också på egen retur. Det är 3-1 till Hudiksvall. Han får två chanser. Och förvaltar den andra. Bättre än den första. Vi har 3-1. Han är på mot skytt också. Friberg. Jag kan säga att han har haft 3 chanser. Två mål. Men framförallt är det en bra passning som orkar sig hela vägen.